5244 eller 5247. Den lott, chansen att vinna är 10%. I lotteriet finns ett mycket stort antal lotter. Du tar 10 lotter. Hur stor är chansen att du vinner? Så sannolikheten att du vinner, säger de, är 10%, 0,10. Sannolikheten att du förlorar, det måste vara 0,90 eller 90%. Hur stor är chansen? I lotteriet finns ett mycket stort antal lotter. Du tar 10 lotter. Hur stor är chansen att du vinner? Det är lite stopp där. Okej? Okay. Sannolikheten att du vinner. Ja. Vinner. Minst större. En låt kanske. Därför att om du vinner en låt, då har du vunnit redan. Du behöver inte vinna 2 låtar eller alla 10. Det betyder att minst en låt, komplementen där se på den är, ja, du förlorar. Så för att göra den, det måste vara 1 subtraher med sannolikheten att du förlorar. Alla 10, om man säger så. Alla, skriver jag där. Inte bara. Därför jag har skrivit förlorar där ju. Alla. Alla 10 menade jag. Så det är vinner, förlorar. Så. Om vi fortsätter den, vinner, förlorar. Vinner, förlorar. Så ser du att det är bara den här sidan som man förlorar. Bara den här. Allt annat finns vinst ju. Antingen du vinner 1, 2, 3, 4 upp till 10. Så har vi 1 subtraherar med 0,90. Alltså här är 0,90 hela tiden. 0,90. Så. Men den här gången upphöjt till 10. Varför det? Därför att du har 10. Lotter. Så blir det 1 subtraherar med 0,90 upphöjt till 10 blir det 0,6513. 0,6513 eller ungefär 0,65.